Många av Implenia Sveriges projekt innebär schaktning av jord, borrning i berg och produktion av betong. Arbeten och material som kräver stora volymer vatten. Johannelund är ett av våra stora tunnelprojekt i Sverige. Här gör vi motorvägstunnlar för Förbifart Stockholms räkning. En av utmaningarna är all vattenhantering här på projektet. Vi borrar som är den stora förbrukaren egentligen. Varje borrig förbrukar ungefär 450 liter per minut. Och vattnet används primärt där för egentligen spola bort det borrkack som bildas när vi krossar berget. Utöver det så använder vi vatten när vi blandar betong och när vi betongsprutar eller tvättar berget inför betongsprutning. För oss är det därför viktigt att arbeta för att minimera uttaget av färskvatten. Vi har investerat i en avancerad vattenreningsanläggning som efter rening och pH-justering kan återcirkulera vattnet till tunneldrivningen. Vattnet som passerar reningsanläggningen varje vecka är ungefär 2000 kubik, vilket motsvarar ungefär 2500 badkar. Vi pumpar upp allt vatten, vi sedimenterar det, vi oljeavskiljer, vi pH-justerar och även filtrerar. Den stora och framförallt tyngsta positiva effekten det är ju egentligen att vi inte behöver tillsätta lika mycket rent dricksvatten. Allt vatten som vi tar upp ser vi till att det håller den kvaliteten som krävs för att skicka det på spillledning. Återcirkuleringen av vatten är en del av vårt hållbarhetsarbete som är integrerat i allt vi gör.